Men jag är en dåre med en dåres försvarstal. Fartkamera. Vi är på väg upp på Bergsslussar. Jag är själv bestämt att jag ska åka till Bergsslussar. Och hur roligt är det? Men man ska inte ge upp i förväg. Man måste ge allt och alla en chans. Ja, det första man råkar ut för är biljettautomater. Jag ger upp, jag skiter i Bergsslussar. Jag skiter i det här, jag skiter i allting. Det är så träligt allting. Nu har jag hittat en gratis parkering här i Vreta klosterkyrkan. Jag får väl gå bort till Bergsslussar, jag får väl gå bort. Nu ska de inte skina på några pengar. Tack. Det är fint här. Båtar har jag aldrig gillat. Jag blir bara ledsen när jag tänker på det. Och så börjar det regna också. Det är lika bra. Undrar vad det är för ställe där Bergsslussar. Undrar om de slår ihjäl folk som har brandgula hatt. Jag har ju brandgula hatt bara för att syns. Andra har ju sådana här västar som ska syns. Reflexer och allt möjligt. Möjligt skit. Jag har brandgula hatt så jag ska syns. Kosta pengar. Skiter vi i det här. Kosta pengar. Minigolfbana också. Ja, vi går här längs minigolfbanan i Bergsslussar. Ja, det är trädligt där. Minigolf. Alltid haft svårt för minigolf där. Jag blir nästan lite ledsen bara tänker på minigolf. Jag får väl tycka vad jag vill om minigolf. Ja, bakom med den. Jag håller på med något. Helvete som jag inte alls begriper mig på riktigt. Jag vet inte vad jag ska säga. Fortsätter bort. Vi lämnar det här och går ner mot Roxen. Alltså, ja, det känns ju som att det blir bara träligt. Alltså. Det blir bara träligt alltså. Varför skulle jag åka hit? Vad har jag här att göra egentligen? Inte en båt här vid Bergsslussar. Inte en båt alltså. Men det är ju för sig, det är ju bra. Jag avskyr ju båtar. Båtar är det värsta jag vet. Alltså. Båtar är värre än minigolf. Alltså. Jag går ner till Roxen. Det kan inte bli värre. Jag ska inte ge upp än. Jag ska gå ner till Roxen. Ja, om man ramlar i vattnet kan man i alla fall bli räddad. Det är i alla fall bra, va? Man ramlar i kan man bli räddad. Ja, kan man gå på en brygga här också. Men det är inte heller roligt. Det är inte roligt alltså. Det är bara tråkigt alltså. Skulle jag gå på bryggan? Jag trodde det skulle bli roligt. Men det är inte roligt att gå på bryggan alltså. Det är inte roligt. Nej. Titta bakom mig får ni se. Tråkigt är det. Är det inte tråkigt när ni tittar förbi mig och tittar bakom mig? Då är det bara tråkigt. Titta på mig så. Titta på mig. Det är roligare. Ja, vi fortsätter på bryggan. Vi ska till Roxen. Till Roxen. Vi är vid Bergsslussar. Vi ska gå ner till Roxen. Vad känner du? Det kommer inte att bli roligt. Det kommer inte att bli roligt. Inte roligt att gå ner till Roxen. Men man ska inte ge upp i förväg. Man kan ge upp senare. Man kan kasta in handduken senare när som helst. Man ska inte bara ge upp. Vi ska till Roxen. Vi ser en skylt uppe till vänster. Välkommen till Karl Johans sluss. Och så står det på massa andra språk. Så nu kan man passa på och lära sig andra språk. De som går där borta på andra sidan, de är tyskar. Jag hörde, de pratar tyska förut. Undrar om de är farliga. Nu ser vi Karl Johans sluss i bakgrunden. Jag ska förklara hur den fungerar. Jag vet inte hur den fungerar. Men vad gör det? Vi fortsätter, vi ska till Roxen. Ja, ni ser själva va?
bergsbadet. En badplats. Står vi raksen? Bara står vi raksen är träligt i sig. Säger träligt om det som jag tycker är träligt. Sandstrand också, sjöfåglar och skit här. Jag är bara uttråkad och tycker allt är träligt. Det är min livsstil. Det är min livsstil. Vi avslutar här vid bergs. Tittar ut över Roxen. Alltså. Roxen, det har vi varit där. Ulf Lundell när man har varit där. Alltså, Roxen, Roxen är en jävla sjö. Roxen, Roxen är en jävla sjö. Alltså, han är också lite trälig. Han är trälig i sig tycker jag.